Ja, Peter Jöback, Peter Jöback. Vilken fantastisk pipa han har. Va? Tänk du, Peter. Tänk om du inte vore du. Ja, hur skulle det vara? Tänk om du vore jag, Peter. Va? Tänk om du skulle stå i rosa peruk och högklackat på Broadway och mima till Fantomen. Va? Hur skulle det vara? Men hörni, vilken fest vi har. Har vi det inte bra? Va? Nu har man gått och blivit lite pilsk och så har man blivit lite i gasen och vi har skrattat och vi har gråtit och så har man säkert spanat in någon snygging i publiken. Ja, själv har jag spanat in den där bredbandsbolaget. Killen, Kenny heter han, sitter där nere. Ja, tänk, va, vilken pudding du är. Det värsta är att han träffade ju sin tjej här förra året på den här gaygalan. Den där slampan från, eller vad säger jag, fina tjejen ifrån Alcazar, den där Tess, va? Är det lagligt? Jag undrar det. Alltså det måste ju vara som att svära i kyrkan. Ursäkta mig, Marie. Jag måste säga att jag har den här gaygalan gått och blivit någon sorts sån här kontaktförmedling den. För singelhetrosar. Va? Nej. Åh, Nilla Fischer. Nej! Men, Nilla snälla, jag måste få sitta i ditt knä. Nilla, Nilla. Åh, du har fötter utav stål och breda, breda fotbollslår. Nilla, Nilla, Nilla. Sassa, brassa, mandelmassa. Vi vill höra näten prassla. Fy fan vad du är bra. Nilla. Åh, hörru du, grattis till nomineringen. Ja, men Nilla, förlåt mig. Men vad har du gjort med håret? Alltså, nu måste... Ja, ursäkta mig. Kalla mig gammalmodig. Men vad ska ni underbara lesbianer ha såna svåra frisyrer för? Va? Har inte liksom frisören... Har han glömt något eller tog pengarna slut? Va? Herregud, förr i tiden var det enkelt. Och alla flater, de var liksom rakade på något vis. Helt alltså så här, men nu ska det sticka ut. Är det Pink som är någon sorts förebild nu? Ja... Gud, vad härligt. Ja. Nej, hörde du. Vi spelar ju inte i samma planhalva, det ska vi veta. Men Nilla, vad är det för fel med lite rosa och lite spray? Ja. Gud, vad du var härlig. Och ja. Du ska få mitt telefonnummer till min frisör. Han har drop-in-tider, han har säkert tur. Nilla, underbart Nilla. Oj, oj, hej. Hej, gay. Ja, vad kul. Åh, här sitter ju lilla Erik Rapp. Men vänner, med ett örhänge och allting. Alltså när jag ser dig Erik, jag får som moderskänslor. Jag skulle kunna vara din mamma. Alltså kan du tänka dig, alltså Babsa, här mina damer och herrar, min lilla son, Rapsan. Åh, vad du är fin, Erik. Oj, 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 här var man uppklädd till tänderna, säger jag. Gud vad mysigt, nej jag söker då. Rickard Söderberg. Men gud, här har vi bögarnas lilla E-type som kastar med håret så han tror han är Jesus själv. Va? Gud, jag kommer att sätta mig här. Får jag plats? Gud, och så sitter den här underbara kvinnan också. Hörru du, förlåt Rickard. Här var det varmt i det här sätet med lite skinn och läder ska jag säga. Gud, alltså så här skönt har inte jag suttit sen förra fredagen. Gud, vilken resa jag fick då. Lite hårt. Herregud, du är ju på operan. Om vi vore i Malmö skulle jag tro att jag satt på piccolaflöjten. Hör du, Rickard. Jag visste inte du var en sån homokämpe. Vad du kämpar och vilken röst du har. Det är inte klokt. Alltså med den där rösten kan ju du flytta berg. Det är säkert massa jävla grannar som har flyttat också när du övar, men det är en annan sak. Men gud, så skönt har jag inte suttit sen. Vet du, jag känner mig som Lille Skutt som sitter på stora stygga vargen. Åh, vad härligt. Och så dricker du lite rödvin. Du ser lite att lida ut också. Är jag tung? Nej, nej, nej. Jag har gått på 5-2-dieten hela vintern, ska jag säga. Det där med 5-2, det är jävla skit. Titta på mig, 7-11, den har jag klarat mig på länge. Nej, men hörni, kära vänner. Ett litet skål. Jag älskar ju rödvin och vin. Vet ni att jag har gått med i en vinklubb? Det är så fantastiskt kul. Jag är så intresserad av vin. Varje morgon så samlas vi på en bänk nere i Humlegården 9:00. Skål! Och nu Måns, över till dig!